Så, äntligen får jag börja plocka ihop saker. Det är så skönt att plocka ihop något istället. Lådan här jag gjorde, den har ju... Den lådan, ställningen, den verkar ju funka alldeles utmärkt här. Jätteskön ställning och den står stabilt och fint. Och kunna sätta dit hjul och allt sånt där. Monterat dit svingen. Svingen är väl tänkt att den kanske ska förstärkas sen i slutändan, men hinner vi det så gör vi det. Hinner vi inte det så hinner vi inte. Sätter biten just. Här har du ett stötdämparproblem. Det här är en original. Den är då 35-40 år gammal vid det här laget, så den lär väl inte funka. Funkar antagligen bra, men det här var den jag tyckte om från början, Triumph. Har lite problem med att få dit behållaren. Nu har vi de här, två. Ser lite tuffare ut, lösa behållare. Honda, båda två. De går att få dit om jag gör en specialare här. Och det är inte så svårt. Men, det som blir svårt då, har jag noterat, är att... När vi åker dit den här så kommer den liksom... Nu ser jag inte riktigt. Det är lite snöare här. Ja, hur som helst, det ser ju för tufft ut. Ja, det ringde en kund så det blir lite avbrut. Vi fortsätter. Ja, här. Den ska i så här då. Och det ser tufft ut. Det är bara, det sitter en batterilåda här, så jag har inte riktigt kommit fram till om vi kan ha en sån här eller inte. Blir det här eller något annat. Vi får se. Den dagen. Hur som helst. Kommer runt här. Gaffeln. Satte vi dit häromdagen. Gaffelkronan. Hängde dit gaffelben. Det är då Kawasaki ZX6R. Styrdämpare. Kommer använda en original styrdämpare som då är G6. Den gör väl sitt jobb. Styrdämparen är ju till för att när du... Inte för att det ska fina wobben, utan det, när du landar efter fräna bakhjulskörningar, inte köra ihjäl. Gör en ny klämma. Till styrdämparen, för det är mycket grövre gaffel. Jag har gjort av ett styre faktiskt från just en sån här Kawasaki. Sågade bort lite, filade lite. Bågfilen är min bästa kompis nu. Det är jag och han, engelska byggaren, som inte kommer på vad han heter just. Han är ju ett geni. Sitter det så här. Ja, det var redan 86 faktiskt. Det var väl Ducati som blev kända för att ha den så här liksom. De sitter här uppe. Styren. Det finns olika styren. Men... Det här är ZX9 här. De är högre här. Man får upp styret lite. För jag är jättegammal så att jag kanske inte vill sitta som en krokigt. Men sexans är lite lägre, så då kan man ju använda dem om det är så att man är yngre än vad jag är. Om det nu finns så unga människor som åker motorcykel. Tror du det på? Vi ser. Det här är faktiskt första gången jag provmonterar. Så den här. Fick jag korta de här för att få dit det. Det är skönt original. Tändlås, behöver jag inte hålla på och koppla med dem. Så här långt gick det bra, men nu blir det knas. Styrna är lite luriga verkar så. Man måste då sätta dit allt på en gång. Det var ju ingen lysande konstruktion. Jag har aldrig sett förut. Nu går. Ja, det gjorde jag.
Så kommer det bli. Finansministern. Så, nu ska jag plocka ihop det här och sen ska vi gå och leta reda på lite jul. Ses vi imorgon. Hoppas jag.